ringer till Kjell och försöker få kontakt med min flickvän. Ja, då får du väl försöka nå personen i fråga. Och Kjell hjälper gärna till och låter väldigt trevlig och rolig. Jag har ringt på dörren. Lyssna på det här gemytliga samtalet nu. Lyssna du. Det synkar perfekt. Är det Kjell Anbull, är det Kjell Bull Andersson som jag pratar med? Kjell Andersson? Ja, det är det. Tjena, jag heter Raggan Björkegren här. Jag, du bor granne med min flickvän Lepty, heter hon, om du känner till henne. Ja, det är ju. Jag har inte fått tag på henne på 2 dagar. Jag börjar bli lite orolig nu. Hon är schizofren och mad och depressiv. Skulle du kunna knalla över och knacka på medan jag är kvar i luren här? Jag börjar bli orolig nu för henne nämligen. Jaha, ja. Ja, ska man gå och kika här, ska du se. Gör så. Så var kvar i luren och så går du dit. Ja, ja. Ja, ska jag höra. Har du med dig mobilen? Ja du, det verkar inte vara någon som öppnar. Ta med dig mobilen och gå och plinga jättemycket på dörren så jag hör att ja, du gör... Ja men det har jag gjort. Nej, jag har nu. Inte hört att du har ringt. Nej, jag har inte fått höra det. Du tog inte med dig mobilen. Nej men jag har bara att ringt på dörren. Tack för att du hjälpte mig, men jag vill gärna att du går dit så jag hör att du gör det också. För hon kan ja, öppna dörren. Ja men det har jag ju gjort. Du vet inte hur orolig jag är just nu. Nej men jag kan inte göra något. Jag har ringt på dörren. Och då brukar det komma någon och öppna. Men eftersom den inte gör det nu. Varför? Då kan inte jag göra något mer. Varför öppnar hon inte? Jag har ingen aning. Kan du göra något mer? Nej. Gå dit och plinga igen. Nej, det gör jag inte. Jag har annat för mig. Vad gör du för någonting nu? Plinga och plinga. Ja, jag håller på med andra saker. Chattar du på någon sida med 14-åringar? Nej. Jag... Känner inte till personen knappt i fråga. Berätta om henne. Va? Jag vet inte nå. Hur gammal är hon då? Jag vet inte. Har inte jag någon aning om. Kommer dumpas. Jag bara säger hej. Jag bara när man stöter på honom någon gång. Ja, men varför pratar du med honom om du inte vet hur gammal hon är då? Ja, men jag vet inte det. Du får väl ringa till numret han har. Eller hon eller hen eller vad det är. Jag vet ingenting. Jag säger hej när jag ser personen bara. Det är konstigt att hon inte svarar när du ringer på dörren. Ja, det är ingen. Va? Kan du gå och plinga på igen då? Nej, nu får det vara bra. Mm. Men, det du får försöka... Men vem chattar du med då? Jag håller inte på med sån skit. Jag vill annat för mig än att hålla på och chatta. Men hon sa att jag höll på att chatta med henne förut. För du ville vara med på en sida som heter Dumpen. Nej, jag vet ingenting om henne. Eller han eller vad det är. Har inte hon... en aning. Jag vill prata med Lepty. Ja, men då får du försöka ringa den personen då. Lefty Eldright. Lefty Eldright vill jag prata med. Ja, då får du försöka nå den personen då. Jag har gjort inte, för jag klarar det inte. För det är ingen som öppnar när jag ringer på dörren. Så. Nej, men hur många gånger plingar du då? 2 gånger plingar jag. Så den signalen bör ha hörts. Gå dit och plinga på igen. Nej, det är ju dina problem att försöka få tag i. Ja, men du vill väl hjälpa mig, Kjell? Nej, jag har hjälpt dig nu och ringt på dörren. Ja, jag har väl ringt på dörren. Ja, men du kan väl knacka också. Nej, nu skiter jag i det. Vissa frekvenser hör man inte lika bra. Nej, men nu har jag annat för mig än att hålla på. Gå hem till Lefty och plinga nu. Jag vill prata med Lefty and right. Ja, men då får du försöka ligga på och ringa då till personen i fråga. Det är ju det jag gjort jättemycket och hon har inte svarat på det. Ja, men då får du väl gör. Vänta då. Personen i fråga kanske är ute. Vad gör du just nu? Va? Chattar du med någon? Jag vet inte, jag har ingen aning. Chattar. Håller rätt på folk. Vem chattar du med? Jag chattar inte med någon. Jo, men du är med en 14-åring. 14-åring?
Jag måste skratta åt det här. Det finns sådana som gör det. Jag vill prata med Lepten nu. Ja, då får du försöka nå personen i fråga. Gå igen, hon kanske kommer hem nu. Vi har suttit och pratat länge. Nej, det hör jag om det kommer någon. Men jag hörde inte att du gick till henne och plingade. Jag hörde bara att luren låg hemma hos dig. Den låg på byrån vid hallen min och jag ringde på dörren. Kan du inte ta med den från byrån? Vad ska jag gå för 2 meter? Är det hemliga byrån eller med hemskt mycket hej? Jag vill prata med henne. Ja, men då får du lösa det på ett annat sätt. Men har du en bärbar telefon? Har ni det? Ja, snälla du. Men i den pratar du med 14-åringen alltså? Jag har ingen kontakt med någon 14-åring. Men du måste ju finna hur gamla de är. Du kan ju inte bara börja prata om sådana saker. Och skicka men du, lägg av nu. Jag håller inte på med sån där svammel. Det är bra. Men jag vill prata med Lepp. Du kan inte hjälpa mig. Ja, men mig? Då får du försöka nå personen i fråga. Genom dig? Nej, men jag är ingen ombud. Jo, men om du jag är ingen ombud. Mig. Nej, men du får försöka på att skriva eller ringa eller göra vad som helst. Jag fattar ingenting. Jag ville bara hjälpa dig. Att du men jag hjälper inte. Nu har jag varit och gjort det du bad mig om och sen är det bra. Snälla, en gång till. Nej, jag ringer inte någon mer nu. Jag vill att du gör det. Nej, men jag gör inte det. För min skull. Nej, det är bra. Please. Nix. Får man ge. Snälla, gå dit och gör det åt mig nu. Nej, det gör jag inte. Vad ska jag behöva göra för dig för att du ska göra det? Ja, du får försöka ligga på och ringa personen i fråga. Men hon svarar inte. Jag är rädd. Nej. Ja, men då kanske hon inte vill prata då. Eller, no, det inte vet jag. Eller så är hon sjuk och behöver min hjälp. Nej, det tror jag inte. Och hon har snavat i duschen. Hon kan ligga naken i duschen. Du måste gå. Har du ryckt på dörrhandtaget och kolla om det är öppet? Nej, det skickar jag i. Men jag tycker du ska göra. Gör det. Nej, jag gör inte. Hjälp! Ja, men då får du väl ringa. Om du misstänker någonting så får du väl ringa. Våra poliser. Vem är Nubbe? Vem är Nubbe som jag ska ringa? Vem är Nubbe? Ja, det spelar ingen roll. Jag ska ringa Nubbe, sa du. Vem är Nubbe? Ja, det vet jag inte. Nej, är det den du chattar med som heter Nubbe? Vem är Nubbe? Nej, jag chattar inte överhuvudtaget. Förstår du? Jo, men Nubbe. Ja, vi avslutar det här nu. Då. Ja, jag får försöka kontakta dig. Hej då, Kjell. Tack för att du hjälpte mig lite i alla fall. Hej. Du får ringa Nubbe. Hörde du det, Bubbe? Och glöm inte att trycka tummen upp, sprid klippet till alla kompisar, subba på kanalen och skaffa lunacop.se också om ni vill. Lunacop, vet ni? Ja, det är den där sidan, vet du, vi har där vi lägger upp alla klipp helt oredigerade, precis som vi vill ha det. Varsågoda. Eurocop.nu